Det är trevligt att ha er här ikväll och att vi får vara här och spela den underbara bokaffär och underbara skivbolag Häpna som har kvällen. Vi ska spela några mer avskalade versioner av låtar som är på min första skiva som släpptes för en dryg månad sedan. Thank you.
war. This is all.